Det var en gång tre bönder som åkte in till stan för att handla majs. Men det fanns ett problem. Åh nej, det är stängt. Ska vi gå nu då? Kan vi gå dit? Vet du om ni har Gucci-skorna eller? Ja, de är så. Den första bonden gick in i affären. Vad är du här, den lortiga bonden? Du ska med iväg våra kunder. Ja, jag ser att jag har många. Oj, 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 där var det tomt. De kommer snart. Okej, men jag ska bara handla lite. Du kan ta den andra bonden, han är mycket bondigare än dig. Okej då. Och så gick den andra bonden in. Vad är du här, din lortiga bonde? Du ska med iväg våra kunder. Men jag ska bara handla lite. Ta den tredje bonden, han är mycket bondigare än mig. Okej då. Nu var det den tredje bondens tur att komma in. Och vilken flash i butik får man komma in? Nej, din lortiga bondjävel. Nu var du allt rolig. Hoppla hoppla, jag glömde visst att borsta tänderna förra veckan. Bönderna festade hela dagen lång och åkte sedan hem till bondgården igen och levde lyckliga alla sina dagar. Yeah.